Det finns ju en grundläggande skillnad i att jobba på den här scenen mot i ett väldigt stort operahus. Det är 600 platser i den här salongen, så det är en hyfsat stor scen men ändå intim. Här sitter vi nära, vi kan se sångarnas alla ansiktsuttryck. Och det möjliggör också ett annat musikaliskt uttryck. Marit Strindlund, dirigenten och den musikaliska ledaren för Folkoperan, hon hade ju en dröm om att göra Wagner på ett lite nytt sätt som faktiskt gick tillbaka till hur Wagner själv tänkte på sin tid. Det har ju blivit en tradition nu att Wagner alltid görs med 125-mannaorkester och sångare som har röster så starka att de kan tränga igenom den orkestern och nå ut 40 meter till 2000 personer. Folkoperan har inte möjlighet och ens plats att ta in en 125-mannaorkester. Men också en rent musikalisk idé att göra ett arrangemang med musiken där med 25 eller 26 personer i orkestern. Och yngre röster, i operamått mätt unga röster, sångare i 30-årsåldern. Som både har lyriska, varma och lättrörliga röster som fyller det här rummet perfekt. Och det har inneburit att det är en ung ensemble, ett annat lite varmare ljud, lite närmare, lite intimare. Jag vill att komma ifrån en sorts viss typ av operakonvention som kan vara att man hamnar i ett läge, nu står jag stilla och sjunger med en viss mått av fysisk upphöjdhet och sen släpper jag energin och placerar mig på nästa plats. Och där det finns en konstant rörelse i alla sångare som berättar någonting. Där det finns ett bildspråk som hela tiden fullt med detaljer berättar, understryker, förvandlas, fylls med metaforer som finns i texten. Och samtidigt är underhållande och lite vanvördigt på rätt sätt, fångar innehållet. Jag tror att den här uppsättningen både kommer vara underhållande och vacker och överväldigande och allt det som Wagners musik och hans drama innehåller. Och den är ju naturligtvis en fantastiskt berörande, vacker, stark, kraftfull musik. Så det är ju, man kommer hit och blir överväldigad precis som på ett större operahus men på ett lite annat sätt.